Det är pre-game och vi har, vem då, om inte Andreas Gröndahl med oss här, va? Japp. Andreas, inför matchen här så leder du Division 1D, men du har även chansen att bli bäst i hela Sverige. Hur tänker du agera? Nej, den har vi ska göra i den här matchen, så resten är en bonus. Det är så? Ja. Vad har ni för känsla i laget idag då? Är ni helt nedtonade eller har ni någon tagg? Nej, vi har bra tagg i laget och vi är glada för att det är sista matchen och vi kan säkra seriesegern. Så att det är bra tagg och det är bra go i laget. Ja. Då önskar jag bara lycka till. Tack. Hej. Hej. Andreas, nu är det här över och du har varit bäst i Division 1D och det ska du ha stort grattis för. Tack. Men du kunde lika gärna blivit för hela Sverige här idag. Du gjorde en poäng, men det räckte inte riktigt. Hur såg du på matchen idag? Nej, vi spelade började bra. 4-0 i första, sen så tappar vi allting, så vänder de och så, de gör det bra, så man får gratulera dem. Ja, hur går det att förklara sånt där? Nej, då studsar vi in lite för dem. De jobbar hårt. De har varit bra när vi mött dem tidigare, så att det förtjänar. Ja. Det är väl ett lag. Det är svårt att se att de är jumbos. Ja, precis. Men vet du nu att de tog den här poängen så blev de faktiskt inte jumbo. Nej, det är kul för dem. Ja, kul för dem. Ja. Och kul för er som vann grundserien. Precis. Tack ska du ha. Tack. Yeah.
gick det idag tycker du? Ja då. Lättsamt eller? Ja, det var snällt idag. Jag har hittat två coacher här för Visby Roma och de ser inte så glada ut trots att de har vunnit serien. Richard, you don't look that happy, and even that you have won the series. But we were not expect that tonight because we start very well. We lead the game 5-1, but the last period was disaster. You know, it's a little bit boring, you know. Anyway, it's hard to explain anyway. I know. Mm. But okej, Johan, vad säger du om den här utvecklingen av matchen? Nej, men det trodde man inte. Det är alltid tråkigt när det blir så här, men vi tittar tillbaka på det positiva och vi vinner serien och vi har haft en fantastisk säsong så än så länge då, så att säga. Ja. Vi går ändå in i Allettan som seriesegrare, så vi får absolut. Det var bara andra förlusten här hemma. Ja. På övertid också. Ja, okay, I say congratulations to the win of the series. Thank you. Jag är inte lycklig tränare. Eller hur? Niklas, ja, är man inte lycklig nu, då är man nog aldrig det. Går det att förklara en sån här vändning? Nej, jag tror faktiskt inte att det gör det. Grabbarna hittar energi någonstans och liksom vänder på allt i tredje. Så att, i dagsläget kan jag inte sätta finger på det. Det kanske kommer imorgon eller jag vet inte. Men... underbart, grattis. Tack. Nej, det tänker jag inte säga. Här sitter en kille, äldst i laget. Var du bäst idag? Nej, det var jag inte, men jag gjorde två mål i alla fall. Ja, det kändes bra va? Det kändes jättebra. Inte till en början, inte första och andra, men i tredje så släppte det lite. Det känns som att Visby, att de drog av lite på tempo. Så det var, var tur för oss och vi trummar på. Fick in några sköna kassar. Underbart. Ja, härligt. Ja, men det var helt sjukt alltså. Sitta ett vinnarlag. Kliver upp från 10:e till 9:e plats tack vare en enda kille, eller? Nej, inte riktigt. Sista målskytten som heter vad då? Robin Sjö. Vad sa ni i pausen efter första? Det var inte bra alltså, att komma överens. Det kunde bara bli bättre. Det var inte så bra andra heller, men i tredje kom jag verkligen upp. Underbart att se.